3206 under en oktoberdag varierade temperaturen i prim grader enligt ekvationen. Så jag skriver det. I är lika med 0,25 t upphöjt till 2. Så tar jag med 2 t. Här där är med 2. Där t är större eller lika med 0. Mindre eller lika med 12. Där är en integralsfunktion igen. Så det är lika bra att göra den på tre olika sätt. Jag ska visa först min graf då. Vi ska göra graf på den. Kontrollera direkt så att ni vet. Så har vi 0,25. Upphöjt till 2. Subtraherar 2. X. Nej. X upphöjt till 2 ska det vara. Förlåt. X upphöjt till 2. Subtraherar med 2x plus 2. Så ser det ut så. Det var den sjönk först och sen gick upp igen i oktober. Det är väl normalt. Fråga är, vad är fråga? Beräkna temperaturen vid midnatt är det. Alltså 24. Midnatt är det 0 när det x är 0. Och det måste vara 2 grader. Alltså när x är 0 här. Så kan man titta på det. Intercept. Nej, y-intercept är 4. Så är det 2. Det kan du se också här. Den här är 0, den här är 0. Så a där är 2 grader Celsius. B. Beräkna temperaturen klockan 12. Så kan vi ta. Kan vi ta fram igen. Här har vi klockan 12. När vi ska gesol F5. Och då ska vi ta pilen där F6. Och vi ska räkna I när vi vet vad det är X. Så I kall. Klockan 12 ska vi göra. Det går inte. Exit. Så tar jag en gång till. Jag tar zoom. Jag tar out då. Så att jag visar lite mer. Okej, jag hoppas att vi får se den då. Så gesol. Ikal. När x är 12. Vad blir det? 14 grader Celsius. Enligt här. 14 grader. Vi ska göra det algebraiskt senare. Men vi tar den C. Bestäm den lägsta temperaturen. Respektive högsta temperaturen. Nej. Jo. Under dygnens första 12 timmar. Så den lägsta är. Vi tar fram det igen. Gesol igen då. Och det minsta. Det är minus 2 grader. Det är negativ 2 grader. När x är lika med 4. Klockan 4 på morgonen. Det här är vår lägsta. Och vad blir det? Högsta blir det 14 grader. Det är klockan 12. 14 grader Celsius. När x är lika med eller 12 tiden. Högsta. Så. Då har vi svarat alla frågorna. Det ska bara visa dem algebraiskt nu då. Så har vi i A igen. Vi tar kanske en annan penna så att ni blir inte förvirrad. A. Så har vi I av, vad är frågan i A? I av vid midnatt 0. Så har vi 0 minus 0 plus 2. Är lika med 2 grader Celsius. B. I av
klockan 12. Så har vi 0,25 multiplicerat med 12 i kvadrat. Subtraherar med 2 multiplicerat med 12 plus 2. Så har vi, om jag räknar den nu, jag ska inte visa min skärm redan. Ni vet det redan hur man räknar. 0,25 multiplicerat med 144 minus 24 plus 2. Så fick vi 14 också. 14 grader Celsius. Det här vi får där redan. Okej, C. C måste vi göra. Den har vi gjort redan. Men C måste vi göra på två sätt. Antingen ni gör det med PQ-formell, lösning. Lösningsformell, PQ-formell. Eller med derivatan. Så jag väljer derivatan så att ni blir vana med den. Så har vi i prim är lika med 0,5 t subtraherar med 2. Om vi tar den 0 är lika med 0. T subtraherar med 2 är lika med 0. Så har vi här där med 2. Här där med 2. Så 0,5 t är lika med 2. Vi där med 0,5. Så t är lika med 4. Klockan 4 betyder det. Så att om vi har x och sen y prim och sen y. Det här är 4 och det här är 0. Det här är 0, förlåt. Y prim är 0. Det har vi räknat redan ju. Nej, det har vi inte räknat än. Om vi provar 0 då, där vi får när x är 0, y prim 0, då har vi, den här blir bara 0 och det har vi minus och negativ där. Jag behöver inte skriva där. Och sen provar vi 10 då, 10, så y prim 10, då har vi hälften av 10, så är det 5, minus 2, då har vi, den här är mindre än 0, den här är mindre, mer än 0. Så ser det ut så här. Så det här är vår mini. Och nu har vi, i är 4, nu ska vi titta nu, klockan 4, då har vi 0,25, multiplicerat med 4 upp till 2. Så tar jag 2 multiplicerat med 0,1 med 4. Och där med 2. Så det här är 16. En fjärdedel av 16 är 4. Så tar jag med 8. Och där med 2. Då har vi negativ 2 grader Celsius. Då har vi redan svarat A, B och C. Algebraisk också. Den här som vi gör det först, det är bara den att vi måste se också med våra ögon. Eller det är som en kontroll på något sätt. Men det är bra, att det bästa är att om ni kan göra det med algebraisk. Inte bästa, det är den som ni måste göra egentligen.